Välkomna till oss. Välkomna säger vi också till Pelle Hellström och också till Anna Johansson och Madeleine. Ni är ju här därför att du har kommit med, det var inte alls den andra plattan, det var den första plattan. Men vi var ju här, Fredrik Strage var här och talade om den redan för ett halvår sedan. Ja, jag såg det. Och hur fantastisk den var, så då upplevde jag att nu har det ju kommit någonting här, men den kommer ju först nu. Ja. Och hyllningskörerna har ju faktiskt fortsatt. Är det så? Ja. Var inte så blygsam nu. Jag försöker att inte lyssna så mycket på och läsa det? Så mycket. För att det är mycket, det är ju rätt obehagligt just att få så här recensioner på musik med att folk ska komma och så här ha åsikter och jag tycker det är jättemärkligt. Men det är ju så, så goda åsikter. Ja, det är sant. Men det är inte bara, det är väldigt mycket skit som ofta också. Så det är rätt obehagligt faktiskt. Men även goda, jag tycker det är lite konstigt. Man hade ingen tanke på det riktigt när man gjorde musiken, att folk skulle liksom inkräkta. Och men det får det väl vara värt. Man får ta det liksom. Ja, i det här fallet kanske det får. Kan det kännas som att de också liksom nästan stjäl någonting genom att tycka och göra det till sitt? Jag har inte tänkt på det faktiskt, men det, så kan det säkert vara. Mm. Vad är det för musik som, om du beskriver den själv som ni gör? Ja, jag vet. Alltså, jag är inte så bra på att förklara såna grejer. Men det är väl, nej, jag kan faktiskt inte förklara det. Det var någon som sa att det var unga män och det var lidandet. Och ja, det var ju Strage, den räddaren i nöden-grejen. Och det kan jag väl hålla med om lite. Mm. Jag försökte leta efter texthäftet, det låg inte med här. Men nej, vi hade inte råd med det. Nej, det kanske inte var. Men vad var det? Är det euro-symbolen? Ja, det där är mitt skivbolagssymbol. Okej. Okay. Så det är inte valutan, men det, jo, det är väl det. Jag vet vill ha betalt det också. Ja, numera, ja, precis. Tänker på att den kostar 11 spänn. Hur går själva skapande processen till då? Det är sånt där inte jag pratar om. Okay. Ja, men då skiter vi och pratar om det. Man ska inte säga det i TV. Men jag vill inte förstöra din morgon, men du måste vänja dig vid sånt där. Liksom, det här är riks-TV. Fast man måste inte svara på sådana frågor. Måste man inte faktiskt. Det? Nej, jag fattar inte. Tycker vi jobbiga. Men vad ska vi fråga om då? Vad vill du prata om? Jag vet inte. Det är ni som är programledarna. Nej, men jag vet faktiskt inte. Men just så här, ska jag ge ett tips bara? Det finns en bra grej. Eftersom jag har suttit och intervjuat så många nya unga artister här. Att det kan inte vara så jobbigt, men man kan tjäna ganska mycket på att bjuda lite på sig själv och försöka formulera det. Jag tycker det, alltså det är inte, jag vill inte förstöra musiken för de som lyssnar genom att sitta och beskriva hur det går till. Det tar ju bort allt liksom, för de som lyssnar. Mm. Det är inte för min egen skull som jag inte. Vi lyssnar lite helt enkelt. Ja. Så här lät på repetitionerna i morse. No problem. Testade rökmaskinen också samtidigt. Ja, påverkar det sången? Ja, jag upptäckte det sen. Vi brukar testa hur mycket som går åt. Nej, men jag bad dem ösa på så mycket som möjligt. Ja. Jag trodde inte det där spelades in, så det var därför vi var lite, inte sjöng riktigt på riktigt. Alltså, jag trodde det där bara var repetition. Mm. Men ja, ni är här för att uppträda mer på riktigt. Ja, precis. Det kommer. En annan sak som du inte tycker om, det är mat. Nej, okej. Är det så? Det varierar. Ibland. Om du måste äta, vad äter du då för någonting? Jag vet inte, någon lätt typ. Mm. Ja, men det låter väl bra. Så här efter helgerna. Ja.